Skåneslättens OL är en nybildad klubb som håller till i mellersta Skåne. Det är ett initiativ av tre lite mindre klubbar att skapa en ny klubb för att bli ett större gäng och för att höja nivån i klubben. Vi ska nu få höra på lite tankar och synpunkter ifrån löparna ifrån Sol om deras egen sportorientering. Man kommer till platser som man aldrig skulle se och det är väldigt kul. Ja, känslan när man springer nu vinner med hela sitt lag springer in, den är nog ett annat sätt. Jag kan ibland bara sitta i bilen och bara känna att jag vill ut och springa där i skogen bredvid. På vinter så kan man alltid springa inomhus, eller så kan man fortsätta springa utomhus. Det är fint. Det är väl mest att det är ett jävla bra gäng som är på läger och resor och sådär, så det är gött. Ja, man blir lite skitig ibland, men det är ju bara kul. Men känslan när man har full koll på var man är och bara forcerar genom skogen. För mer information om klubben, gå in på www.skåneslättensol.se. See you soon!